all the way. Oh, I... Idag är vi här igen. Idag slipar vi och målar. Mycket slipande. Candy. Ett koncentrat. Ser ut så här. Oj. Ser du vilket färg? Ja, det är svart är det. Väldigt svart. Ja, nästan svart är det. Det ser ut så här. Oj. Ja, ja. Men Candy är en transparent färg. Så lägger du detta på svart färg. Svart. Det är fortfarande svart. Lägger du det på silver. Då blir det lite rött. Då är det rött. Det är för att den är transparent så bottenfärgen måste lysa igenom. Har du en svart bottenfärg, då lyser det svarta igenom. Och då blir det ju svart. Jaha. Lägger den på silver så lyser silvern igenom. Det är därför man får det här extra djupet i en candlelack. Ja, jag målar den på PPG. Delvis i alla fall. Jag målar den på fler märken. Så har man ett skott här då. Man ska välja färg. Då kommer en kund till mig. Jag vill ha en blå. Havsblå vill jag ha. Okej. Okay. Vilken är havsblå då? Ja, men det är ett sån blå bara. Okej. Okay. En sån blå. En sån blå bara. Nej, men inte riktigt sån blå. Jag vill ha en blå, du vet. Ja, ja. Okej. Okay. Vi tittar då. En blå. Ja, vi tittar igen. Ja, men inte den blå heller. Är det något sånt här blått du vill ha då? Ja, men ta en vanlig blå. Okej. Okay. En helt vanlig blå. Vad har du valt då? Det går inte att säga, men den är snygg. Titta där, vilken fin färg. Vilken färg är det? Ja, så bra. Det var inte snyggt kanske. Nej, det är många som säger att jag vill ha en blå. Du vet, havsblå. Det finns inget som heter havsblå. Alla tillverkar har egna namn. Det kan vara vad som helst. Så det är inget specifikt med det här, att man säger att man ska ha havsblå. Silver är ännu värre, det finns flera tusen olika silver. Men det är bra att ha. Vill kunden komma hit, han säger att jag ska ha en blå. Ja, jag bestämmer att jag ska ha en blå, så gör man så här. Vilken blå vill du ha? Gud, då var det inte så enkelt längre med vilken blå man ska ha. Ja, det är exakt den, nej, det var inte den. Den vill jag inte heller ha. Nej, det är inte lätt för mig att veta heller. Så min rekommendation om att välja färg är att man åker till bilhandlar och tittar i bilhallen vilken färg man vill ha. För du kan se här vilken färg du vill ha. För den är skitful i verkligheten. Det vet man aldrig. Men när du ser den i verkligheten på en hel bil, då får du mer uppfattning vilken färg det är. Här, Toyota. Jag ska fortsätta detta här.
alla miljoner färger. Så det är väldigt svårt. Oh, jag vill ha en röd. Ferrari-röd, det är väldigt viktigt. För rött är väldigt snyggt då. Ja, men då tar vi den här röda. Vilken var Ferrari, sa du? Ja, just det, ja. Ser du skillnad på de röda då, eller vilken är Ferrari? Ja, men Ferrari har extra djup. Okej. Mm. Ja. Är det för att det är en Ferrari då, eller? Så det... Jag skulle kunna måla med en Opel-färg från Ferrari. Det är ingen stor skillnad ändå. Så det är inte samma. Färgen är vattenbaserad. Luktar nästan ingenting. Miljövänligt. Man behöver inte ha mask. Jo, det ska man ha. Man ska alltid ha mask på sig. En del säger att det är vatten, man behöver inte ha mask. Mycket säkert som man... Förr i tiden, när thinnerfärgen kom, då sa de att den är så miljövänlig så du behöver inte ha masken på dig. Idag säger man, hur fan kan du måla thinner utan mask? Nu säger man, vattenfärgen är helt miljö, den är jättebra, du kan köra utan mask. Okej? Okay? Men då får du lung, mögel, lungen kallas det. För det är vatten som du andas in. Så det är inte bra det heller. Vatten. Speciellt vatten som man spär ut färgen med. Detta vattnet avdunstar. Det är det man får in i lungorna om man inte har masken på sig. Jag har målat mycket för dessa filmer utan mask. Men jag är thinnerskadad, det är väl därför. Men när jag målar mer så brukar jag mask på mig. Det är bara i dessa filmer jag inte har mask på mig. För det är väldigt viktigt. Poängtera detta. Thank you.
Vad du ska göra? Polyestesera mössan. Ja, men det bara blir bra. Det är skitbra. Ja. Då står den så, eller mena så. Ja, men jag har hört det ska vara rätt inne nu. Det är det nya. Eller vad säger du, Nåsling? Har du inte röjat bra? Det är det senaste. Det är det senaste. Du vet, så kan du inte ha det. Så ja. Kan man inte ha det så? Det är så du ska ha det. Inte nu längre. Alla som sett var full och höll på att dansa redan. Vilken kunde vill alltid komma in från dörren? Ja. Ja, men det kom in! Kom in! Jag trodde det var grillkrydda. Ja. Grillkrydda! Åh! Han vill ha grillkrydda till allt. Grillkrydda! Åh! Är du taggad nu, Mogge? Han vill, jag är taggad. Hörru? Är du taggad? Jag är taggad. Som han sa i hippie. Är ni fitta nu då? Fittade. Åsa hon kan inte vara med idag för hon har problem med cykeln. Ja. Springa golvet alltså, mot! Alltså du måste få mig bakom klisterna. Hon dör ju. Har du problem med din cykel också eller? Nej, hon har problem med mosen. Punktering. Punktering, cykeln. Drinken heter vad? Kallas för groggpinne. Ja. Det är sån turbopinne. Turbopinne. Det är såna hål. Du vet, det är wastegate. Wastegate. Mycket bra. Nu släpper du och trycker baklänges. Så här fungerar turbo. Du trycker full gas. Händer ingenting mycket. Sen kommer turboeffekt! Växel! Tillbaka! Ja. Jag har hört rykte om att vi lackar mot jul. Lackar mot jul. Det var ju nästan kul. Det var nästan möjligt, ja. Ja, det är sån shake som man tar Jaja. Efter gymmet. Så jag filtrerar den här. Jag tar väck allt sånt äckel. Jaja. Alltihopa från shaken då. Okej. Okay. Så det är bara att svepa på en och samma gång då. Ja! Men visst, du ska visa om man går på en kvar direkt. Ja, och där kommer det. Långa tag. Lite hårdare. Lite snipp, inte snipp. Lite hårdare. Snurra. Snurra pärla. Snäpp. Tillbaka. Mer kärtan. Ja! Nej, inte bara där. Flytta där lite, okej? Okay? Nu tillbaka. Nu kommer jag att flytta dig. Nu kommer inte. Nej. Jag vet hur vi har det på film. Ja, jag hörs. Ja, men jag Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.